God lördag eftermiddag mina damer och herrar. Kristoffer Janvall, Nyhetsbyråns chefredaktör, som är riktigt förbannad idag. Jag såg en nyhet, vi har skrivit om det också, om en 92-årig kvinna som strax före årsskiftet blev illa slagen, misshandlad och rånad av ett gäng som lurade sig in till henne. När dottern kom på besök dagen därpå så var det blod på väggar och i badrummet. Den gamla damen, hon hade lyckats larma själv och togs med ambulans till lasarettet. Nu ligger hon på rehabilitering och det är osäkert om hon kommer att överleva, säger dottern. Tyvärr är det här ett fenomen. Det kan vara ett inhemskt fenomen eller det kan bero på att vi har noll koll på vilka figurer som tar sig över den svenska gränsen. Men det kan också vara så att det här är något inhemskt kopplat till den grova kriminaliteten som vi ser dessvärre i vårt land växa fram på senare år. Det här säger polisen. Man har sett att det här har varit överrepresenterat med den här typen av brott i södra Sverige. Nu flyttar det sig norrut och det är en tendens som verkar vara beständig. Dessvärre. Det går att lösa. Man kan ge polisen mer resurser så att de gör det jobb som vi skattebetalare har rätt att förvänta oss och spränger den grova kriminaliteten som förorsakar den här jakten på kontanter och värdesaker som kan avsättas, omsättas i kontanter. Det här måste vi skattebetalare kunna kräva och ibland är det inte utan att man håller med rikspolischefen om att Försvarsmakten kanske skulle komma in och avlasta polisen så att polisen kan göra det den skall. Ja, förbannad är man i alla fall. Nu hoppas jag att ni får en fin lördag ändå. Så hörs vi om detta och annat. Tack för att ni lyssnade. Hej!